Först håller farbror Sören tal och säger till familjen: på grund av min sjuka böjelse doppar jag kuken i vaniljen. Ta och fly och spring och göm er väl, för snart blir det ett helvete här. Spyor åt höger, piss åt vänster, i klänning står han där. Man tänder granen med tändvätska, det skapar en vacker stämning. Explosioner, panik, och tomten är en utlänning. Och barnen skriker i panik och utstöter ånger. Hjälp oss, vi vill härifrån, så skriker de minst 100 gånger. Och mor är full och spyfärdig och far dricker spola vätska. Kalle och Sven har tillsammans ramla och nästan slagit ihjäl varandra. De spyr galla över pastor Schindler som försöker fly från kalaset. Han snubblar över en annan spya och bryter sitt ben i aset. Och tomten tappar sin mask, den fan, och finner den inte åter. Barnen skrattar åt masklösa Mohammed, men Lasse han gråter som bara Lasse kan, för han är rasist han. Mosten skriker till pastorn högt: hjälp mig, jag blöder igen. Men han bara skrattar åt henne och ber till Gud att han tar hennes själ. När festen är slut ligger alla på golvet medvetslösa och gråter. Och jul är frid över nejden råder, nej, där gör jag, men Gud förlåter. Så det är jag, ta mig fan! Och tomten är medvetslös i sin spya, se det var ett riktigt kalas. Nästa år blir det värre, säger farbror Sören, då ska jag tortera dessa as. Men tror han det, så tror han fel min vän, för imorgon blir han arresterad igen. God jul! Somliga går i trasiga skor, somliga äter frasiga våfflor. Ja, ta mig fan. Hejsan morsan, hejsan stabben, här är brev från älsklingsgrabben. Vi har kul på kolonien, vi går 28 gangstergrabbar i en stor barack med massa sängar. Kan ni skicka mera pengar, för det vore en god gärning. Jag har spelat bort vartenda tupp på tärning. Här är roligt vill jag lova, fast det är lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte han när han behöver mig. Jag har tappat 2 framtänder, för jag skulle gå på händer när vi latchade charader. Så när morsan nu får se mig får hon spaden.